Det är sånt här man kommer minnas ju. Det är sånt här... musiken ut, sångarlaget. Hur har ni resonerat? Vi har gått igenom alla kungar från drottning Kristina och framåt och försökt resonera oss fram till... Nu går det igenom alla kungar från drottning Kristina till Carl Gustav den fjärde. Nu ska jag... Okej. Okay. Jag tycker att det var trevligt. Wherever to get away from me. Yo! Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you, cause I was so true. Oh, I was so overwhelmed and frankly scared as hell, because I really you can do it! Jag har ingen aning om vad du säger. Eskilstuna, fuck you. Ah nej, jag kör på bara. Men du har ingen helljus på. Nej, jag menar något annat. Torché. Ja, men är det det du känner så är det klart det kan väl göra. Vi kan prata så. Ja, men... En fråga då? Vad är det mest hotande? Är det intelligens eller skönhet? Är du säker på det? Det är så svårt att liksom relatera till det, för jag har aldrig träffat en intelligent kvinna någon gång. Jag har träffat en intelligent kvinna. Nej. Nej, jag förstår att du inte har någonting att säga. Det är det jag menar. Kanske därför jag är inte förstryckad. High five. Det var det mest intelligenta en kvinna har sagt någon gång då. Det var det. Ja, men det går på det snabbare än mig i alla fall. Mm.
Du har inte helt på nu va? Nej, nej, det gör det inte. Jag sa, det här kan inte vara ditt hellyse, va? Tror du jag skulle ha någon annan på? Ja. Du är en absolut. Har du hellyse på nu? Nej. Jag vet inte, jag vet inte vad det är. Nej, men vad, vänta, ta på hellyse nu då. Jag vet inte vad det är. Nej, men vad fan pratar du om? Nej, men vad pratar du om? När? Vad var det? Nej, men... Nu får du stänga av, nu möter vi bil. Vet du inte vad hellyse är för någonting? Nej, nu blir jag osäker. Men... Hellyset, man tar på... Man tar på ex... Och nu tar vi... Nu, där, så ja. Hur är av med den igen? Tryck igen. Tryck igen, där. Och så tar du... Vet du inte vad hellyse är för någonting? Jo, men jag är på ett klart. Jag kan stänga av filmen. Okej.